Det ska under hösten klubbas en ny bibliotekslag och den har något skarpare skrivningar och klarare skrivningar än den gamla när det gäller bibliotekens service på andra språk än svenska, och det gäller minoritetsspråken och det gäller invandrade språk. Men man påstår då att detta ska inte kosta något, utan för biblioteken ska det vara kostnadsneutralt. Och detta tycker jag man kan ifrågasätta. Det internationella biblioteket som har ett ansvar för böcker på andra språk. Hur ser ni på detta med den nya lagen? Vad innebär det för er? För oss innebär det ju att biblioteken ute i landet måste öka sin kompetens. Och där kommer vår centrala roll i att jobba konsultativt. Så att vårt uppdrag från KB är ju att, så att säga, att utbilda andra bibliotek så att de ska kunna arbeta med mångspråkig media. Och det gör vi genom både föreläsningar och också genom information på vår nya hemsida. Men i så fall behöver ni behöver utökat ansvarsområde, därför att de nationella minoriteter hör inte till ert ansvarsområde. Och då är det ingen som har ansvaret för till exempel finska, som är i alla fall det största av nationella minoritetsspråken, eller den största bokutgivningen. När det gäller att lyfta fram de nationella minoriteterna i program på olika sätt, och särskilt för barn, så kommer det krävas, precis som Ingrid säger, att det kommer krävas mer pengar om det inte ska innebära att andra verksamheter försämras. Samtidigt är det mycket intressant att det blir att de här frågorna lyfts fram i den nya bibliotekslagen. Det är ju fantastiskt. Nationella minoriteterna godkändes år 2000, 2000. Och det har ju inte hänt särskilt mycket på det området. Och det kanske kommer äntligen hända någonting även på biblioteken, i bästa fall. Bara för att tydliggöra så tycker jag att det är väldigt, väldigt bra att, att det kommer in i lagstiftningen. Därför att det behövs argument att arbeta med de här grupperna ute på biblioteken. Och jag tycker att det är liksom fullkomligt rimligt, givet situationen, att det är prioriterade målgrupper. För att många har också språk som är väldigt hotade eller utsatta och som inte är liksom självklart integrerade i skolväsendet. Just detta som Elisabeth sa tidigare, att satsa på barnlitteratur, tycker jag är fantastiskt viktigt. Med tanke på revitaliseringsförsöken. Och om vi ska komma någon vart, det kanske är så att föräldrarna inte kan läsa på sitt modersmål. Men barnen kanske kommer att lära sig det, äntligen. Ja, jag vill betona ytterligare detta, att detta måste få kosta. Alltså det har ju blivit mycket fler språk än när man började med det som förr kallades invandrarverksamhet. Då var det ju arbetskraftsinvandring och det var flyktingar från vissa länder. Nu när Europa är öppet på ett helt annat sätt och även resten av världen, så handlar det ju om ett mycket, mycket större uppdrag och ett mycket mer varierat. Folk kommer och går periodvis i Sverige och fortsätter sedan någon annanstans, och uppdraget är enormt, och jag tror inte riktigt man i biblioteksvärlden har insett detta, att vi faktiskt ska se till att i stort sett alla ska kunna läsa på sitt eget språk via de svenska folkbiblioteken. Och där har vi långt, långt kvar, så att jag skulle nog fortfarande hävda att biblioteken är lite olagliga.